Ja, välkommen till geovloggen. Vi har ännu en gång tagit oss till Katrineholm på vår genomresa. Vi ska till Västerås. Men innan det så ska vi ta och klättra upp i en gran här i Katrineholm. Så häng på! Det kalla vintervädret. 10 minus visade bilen. Denna vackra söndag. Jag vet inte riktigt vart vi ska för GPSen krånglar idag. Kan ju bero på kylan. Ska vi gå in här först? Jag tror ni får stanna här. Ni får gå resten. Den kan stå där. Nej, den får stå där. Ja, jag tror vi tar oss fram till nollan som sagt. Vi får gå efter satellitkartan idag. Och jag tror vi ska ge oss upp i den där granen. Ska vi ge oss upp där? Jag får klättra. Ja, nära vi är. Ja, du är nära. Ja, en liten bit kvar. Jag kan få loss det. Det här har varit ett träd här förut. Och nu har det trädet gått sönder. Jag har lagt ner så jag försöker sätta dit det här då. Först där. Ja, vänta. Ja, 21. Mamma försöker. Har vi satt det här trädet på platsen? Nu går vi. Så där. Det var en T4,5 det här. Svårighet 2 tror jag. Jag kommer inte ihåg riktigt. Jag får hitta den. Hittar du den? Ja. Ska vi se om vi hittar tillbaka till snowracen då? Snowracen är där borta. Snowracen är där borta. Ja, då går vi dit. Tack för att ni tittade. Precis. Och gillar ni det här så tryck på prenumerera. Och sen kan ni titta på den andra videon här i hörnet om där vi var i Katrineholm sist. Hej då!